Åh, vad jag har väntat. Per Skoglund, dags för trav förstås. Vilken morgon du har haft. Ja, men vilken morgon du har haft. Ja, jag har haft en kanonmorgon. Ja, vad härligt. Jag har fått vara i stallet och myst med familjen. Nej, toppen, toppen på alla vis. Men nu ska vi till Dalarna. Nu ska vi till Dalarna, därför att det är trav på Romme i Borlänge. Och det är en jättestor jackpot idag på V75. Vi kan få 65 nya miljonärer. Oj. Alltså det är 65 miljoner kronor till en ensam vinnare. Otroligt. Vet du, jag har varit lite så där halvnära och vunnit så där mycket pengar som man bara kan fantisera om. Men jag har fallit på målsnöret. Liksom. Jag tror att det är många fler än du som känner just så när det gäller trav. Ja, okej då. Ja. Det kanske är så. Fast det är en del av tjusningen också. Det var så nära. Ja, lite så. Ja, är inte lite så i livet hela tiden? Ja, fast så extra mycket när det gäller trav. Ja, kanske det är så. Mm. Och då, till den här V75-omgången då, så är det ju jättefina lopp. Men det är framförallt en häst som ni där hemma tror jag känner igen. Det är den häst, varmblodiga travhäst, som har vunnit allra flest gånger på V75. On Track Piraten, som tränas i Dalarna. Känner du en Ego Boy? Ja, det gör jag. Ego Boy, oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ja, elitloppsvinnare, ja. Oförglömlig, gjorde travet rakt in i. Den här är On Track Piraten. Han tränar på samma banor som Ego Boy gjorde. Bara en sån sak. Ja, men eller hur? Och idag då, nu ska ni få träffa stjärnskottet som har blommat ut lite senare, som får köra den här hästen idag. Han heter Rickard N. Skoglund. Nej, vi är inte släkt på något vis. Det finns fler skoglundare i travet. Rickard N. Skoglund som har haft ett kanonår så här långt, och vi ska få träffa honom nu med hjälp av Paula Ahlström. Hur vill du att det ska köra? Jag har ju kört så mycket själv så det vet väl att det vet man inte hur det blir. Men prova att få igång lite från start. En rygglopp i första hand? Ja, det är det ju. Men kommer ut 600 kvar så är det bara att köra. Det är 1600 meter idag. Ja. Inga sitta och välfla på det. Helt rätt. Vi kör. Hur glamorös skulle du säga att det är att vara catchdriver? Ja, det är väl inte... Det är lite annorlunda om man säger så. Det är... Många kan ju tro att det bara, de ser ju bara bilderna när de defilerar till stora lopp och sådär, men det här är ju vardagen för de flesta, så här är det att vara travkusk. Man får inte vara rädd att bli blöt och skitig. Nej, det ingår. Men det är som i alla andra sporter också som är utomhus. Vi har ju inga kontor att gömma oss i, så vi måste ju, det här är vårt kontor och det beror ju på vad himlen erbjuder, men idag är det regn, så då är det bara att gilla läget och kämpa på. Men hur är det idag då? Ja, men jag kan känna på den. Det är lika bra. Jag är ändå blöt. Men förvärre med du då, eller? Ja, men då hinner vi. Kör på det. Om vi ska gå till grunden, varför det är du håller på med det du gör, vad skulle du säga att det är? Det är klart det är hästarna från början. Det är ju... Jag älskar hästar och uppvuxen med dem. Och det tycker jag att man ska vara... Alla borde tänka lite extra på, även som spelare, hästägare, tränare, kusk. Att i grunden är det hästen som är anledningen till att vi håller på med det, att vi har en så fin sport. Och ni gäller att värna om den i alla sammanhang och låta allt regna först. Så hästarna är väl grunden till allt. Är det lika roligt hela tiden? Ja, det är ju... I och med att man har ju vuxit upp med det här, och det är löjligt kul. Det är ju, man får ju... Såna här dagar när det är dåligt väder, det får man inte tänka så mycket på. Utan jag bryr mig inte i väder, utan... Man får förmånen att kunna livnära sig på det bästa som finns, då tycker jag att då väger det över, även när det är dåligt väder och när det går tungt en period. Vad är det på gång nu, Rickard? Nu är det korrigering. Det är anmälningar till tävlingsdagarna, så ska kuskarna korrigera om vi ska köra och vilka hästar och sådär. Så att det ska göras innan två. Har du inte gjort det innan två, då blir det ingen körning. Så det är lite jobbigt när det är lunchtrav, så då ska man mitt i allting måste man ha koll på det. För det kan förändra sig ända fram till två, att det kan komma mer styrning och allting. Gäller att ha koll? Ja, så nu ska vi se hur vi gör med det här. Jag måste bestämma mig nu på två röda om jag ska åka till Färjestad eller inte. Det där stora målet och den där stora drömmen, vad är den för dig? Det känns nästan som att jag är inre nu. Jag sa att jag ville vara topp 10 i Sverige bland kuskarna. Och just nu så ligger jag där liksom och... sen gäller det att hålla det hela året ut, men och hålla det över sikt, eller över tid.
Men målsättningen är alltid att man vill vara så bra som möjligt. Så det är klart att man måste säga att jag vill bli bäst i Sverige. Det är väl ett mål. Sen är det ju vårt land och så många bra kuskar, så är det inte lätt att ta sig dit. Men bara att vara en av de 10 tycker jag är stort. Så att man lever lite grann i drömmen. Men klart med Rättvik, nu kör vi Sovalla. Tack, tack. Ja, det är fint med mål. Ja, verkligen. Och han har ju en målbild som är verklig. För att det går verkligen bra för honom nu också. Längre reportage med Rickard får ni se i V75 direkt idag. Vi börjar precis som vanligt, 14.30 TV12. Kommer in i TV4 18.00. Men... ska vi prata om man ska spika på V75 idag? Ja, men vad ska man spika på V75 idag? Ja, men nu ska ni få se här. Jag tror vi har bilder på en häst som heter Ural. Ural är omgångens mest spelade häst. Han är hur bra som helst. Han vinner numera nästan alltid. Han körs av killen Örjan Kihlström som kört in över 50 miljoner i år. Men jag tror att... Jag spikar honom på mitt nyhetsmorgonsystem. Men jag blir lite osäker, för att om det ska bli de där 65 miljonerna, då kanske man ska gardera honom. Så nu måste följa med hela vägen när vi har 75 direkt och all information som kommer, hur hästen ätit, värmt upp, vilken balans och så vidare, så man får det absolut senaste. Jag kan titta på mitt system och där är ju Uralspik i V75-2, men jag är inte helt säker. Och den där Heavy Sound i V75-3, det är i alla fall en bra jackpot-spik. Och herregud, vad elegant alltså, du var. Om jag var... Du vet, illa, ja. Va? Jag vill klä upp mig lite. Hej. Hur mår du? Jag mår jättebra. Hörru, du, Herr Skoglund, var du klar med travet? Eller? Ja, jag är klar. Du är klar. Vad fint, vad trevligt.